Hallå allihopa och välkommen tillbaka till Let's Play Mega Man X. Och vi ska köra Sigma-bana nummer 3. Jag tror att det är den näst sista banan, för sen så kommer sista bossen i spelet. Så vi har inte alls mycket kvar av spelet. Vi kommer få möta lite såna här bossar som ni förstår. Och den här var ju ganska lätt. Spark. Kan skjuta sina sådana där när det är nära, är inte så lätt att kanske dodga sådana attacker. Rulla. Nej, det är fortfarande för nära. Kom igen. Rulla upp. Nu kanske. Nu gick det mycket bättre. Så ja. Perfekt. Jag tycker det var en ganska bra bossfight. Tillbaka till vanlig kan vi göra. Bara för att bli lite mer neutrala så vi kan snabbt byta till. Ursäkta. Till det vapen vi ska ha. Just det, jag fyller den på min subtank också. Det finns ställe i sista banan som vi kommer få grinda lite. Och där kommer jag få klippa faktiskt. Men det är ju sista banan. Den cutter. Ja, självklart så missar jag den. Så jag blir så väldigt fokuserad när jag spelar detta spelet. Så jag tror detta måste vara typ den LP:n som jag har blivit tystast under en bossfight. Alltså under bossfighter, alla bossfighter typ. Men det är för att det är ett ganska svårt spel. Jag skulle faktiskt vilja att ni skulle testa det här spelet och se eller om ni kan klara det. Jag tror att ni kan säkert klara det bättre än vad jag gör. Men ja. Ska vi se, ska vi ta dem eller? Så gör man kanske. Och den blåa saken kommer inte att. Ah, just det, den fyller på vapnet. Fortsätter, kommer vi till. Nej, vi kommer inte till vattenstället nu. Ja, nej, Spark Mandrill. Också kommer ni ihåg, väldigt enkel. Bara ta isen. Bara enkelt så här, liksom. Det finns en liksom en rytm till det. Så. Väldigt enkelt. Men ja. Då ska vi se, nu borde vi komma till vattenstället. Ja, det gjorde vi. Vilket ni förstår nog säkert att det kommer snart stunden då vi får möta Launch Octopus också. Den var egentligen. Ja, just det, jag fyller ju på min subtank. Det är väldigt lätt att tänka i den gamla Mega Man-serien att bara, ja, det är ju ingen mening att hämta upp en energiboll när man ändå inte, liksom, när man ändå har fullt. Men man ska ändå göra det för att fylla upp subtanks. Ska se. Åh, inte riktigt vad jag hade hoppats på. Nej! Men det är det jobbigaste med den här bossen. Det är att man kanske träffar hans grejer som han skjuter ut. Kom igen. Ja. Lite bättre. Så ja. Jag tror att vi har lite subtanks. Faktiskt för att. Den bossen som vi ska möta nu snart
kan vara lite jobbig. Det har inte synts sen på skärmen. Det extra livet som ligger där uppe, ser ni, det hämtar man ju genom att vi gjorde så som vi gjorde i förra avsnittet. Så att vi gjorde oss osynliga helt enkelt. Ja, okej. Nu kommer han. Nu ska vi ha vinden. Okej. Åh. Nej! Sköt åt fel håll. Jag vill stå på andra sidan. Jag vill inte stå där det är väldigt trångt. Så. Sex minuter är vi uppe i just nu. Vi är snart vid bossen på den här banan. Det betyder nu. Den ska vara cutter-saken. Och vi har våra subtanks också, så att det är ingen fara, men den här kan vara lite jobbig. Om man inte liksom riktigt vet vad ska man... Nej! Okej. Som sagt, ni ser. Nej. Okej, jag tror jag fyller på mitt liv. Ska jag fylla på med den kanske? Så behöver jag inte slösa en hel sån. Okej. Åh. Åh nej. Okej, en träff till. Sådär, nice. Nice. Jag tror vi kör sista bossen i nästa video faktiskt. För att den här sista bossen har tre faser och så. Vi kör sista bossen i nästa video. Det är väl det, va? Ja, det är det. Så tack så mycket för att ni har kollat. Vi syns nästa video. Ha det bra. Hej då.